för Sebastian Andersson. Bergkroth fyller på. Ja, det är fint. Bergkroth ner mot kortlinjen. Så söker han Linus Wahlqvist och kommer in i omlöpning. Bra löst, Johan Wieland. Han var inte långt borta från Norrköping att skapa den där drömchansen. Nej, jättefint anfall som högerback Wahlqvist ger sig iväg in i straffområdet. Häftigt att säga att han tar den alla öppningen i omställningen. Som börjar med att Andreas Johansson är så lugn och trygg i eget straffområde. Istället skickar bort den så tar han ner den till Sjölund som kan spela vidare och starta anfallet. Jag gillar det där verkligen. Jag börjar påminna om latinsk fotboll.